och hej och välkomna! Hej, hej! Jag tror jag hittade en åsna här. En riktig åsna. Ja, det var en riktig åsna, inte en mul som din. Är det en åsna eller är det en grå häst? Nej, det är en häst. Ah. Öronen. Ser man, ja, då. Precis. Det var den dom jag tittade på. Mm. Men hur ser en åsna ut då? Den är väl grå, fast med såna... Ja, ah, med såna långa öron. Ja. Okej. Okay. Vi får se vad jag hittar här borta. Det var ju mer hästar här, va? Ja, men det var ju dom som vi hittade nyss. Vi gick runt, tror jag. Ja, det gjorde vi, ja. Vi är ute på äventyr. Ja. Vi funderar... Oh, jäklar, akta! Stopp, stopp! Vi skulle hitta... Det är en ravin där. Ja. Jag sprang rakt över den på något sätt. Vi skulle hitta dungeons och name tags. Ja. Tänkte mina lite, hoppas på att vi hittar någon dungeon. Mm. Så vi tog våra fina hästar och... Ute på äventyr här. Jag tog min fina mulåsna. Mm. Har du med dig stolpe eller satte du dit den andra också? Nej, jag har en stolpe. Ja, ah, bra. Och en lead. Ja, jag har två lead. Jaha, men då kan ju du sätta fast din och sen får jag din andra. Ja, precis. Då kan jag sätta fast bullen. Det blir bra det. Oh. Det är massa hål här. Ja. Undrar om vi har varit här borta förut. Det är därför det är så här rycklaggar. Mm. För att vi inte har varit här. Undrar om det är så. Ja, för jag tror det ser ut som att den genererar upp nytt. Ja, precis. Så det är bra. Vi kan väl gräva ner oss någonstans här då. Akta hålen där. Mm. Ooh, hej. Yay! Ramlar du ner? Nej. Nej. Det lät nästan så. Ja, det var nära. Vi har någon öken här borta. Eller en strand. Det har vi. Titta. Darkness. Här var en strand. Ja, det, liksom, det hade varit främt om man hittade ett sån här pyramid. Det lär ju finnas nyktext sådana med. Just det. Ett pyramid. Ett pyramid. Nu är det natt. Nu är det natt här, ja. Bang, bang, bang. Ah! Fasen kommer. Kom nu, bullen. Jaha, det var för... Ja. Hur kom. Ska jag komma över här då? Oj, det var ett hål. Nej, men kom, gå inte ner där. Kan hästen gå ner här då? Jag bullet. Ramlar han ner? Ja. Hur kommer han? Ja, hej. Hej bullen. Så där. Bullen. Han är jätte strand. Det är massa hål överallt tycker jag. Ja. Det kan ju finnas någon village här. Ja. Som vi inte har upptäckt än, för det här måste vara nytt. Ja, det här är garanterat nytt. Ja, det känner så. Jag känner dig i impulsen. Mm, precis. Oho! Nej. Vad svårt det var att hoppa rätt när det rycker så här. Ja! Men det här, det måste vara en bugg att det rycker. Det kan inte vara för... Här är mer vita! Fan. Det kan inte vara för att det är nytt. Typ. Nej, men det är väl en seg server. Ja, i och för sig, det är det ju också. Fasen, vad hästar det överallt nu? Oh, jäklar, det var jättesvårt. Nej, spindeln! Hästar precis överallt. Mm, jättefint. Ja, de har ju inte gjort det så här svårt att hitta som de var först. Då var det ju nästan omöjligt. För att vi hade varit överallt, tror jag. Vart tog du vägen? Jag går österut. Österut, nordöst, där öst. Jag tyckte jag såg dig. För en kort sekund. Jag ser, jag stannar här lite. Kalabapp, balabapp. Ja, det är lava här, tror jag. Det lyser här. Okej. Okay. Här var det... Här är en öken. Ja. Vi ser om vi hittar något, annars kan vi gräva oss ner i öknen. Det låter bra. Åh, nej! Åh, det är ju en här! Tempel. Aha! Då tar vi och undersöker det. Vad smidigt. Hopp. Vi har alltid sedan tur. Ja, faktiskt. Vart är stolpen? Jag satt inte ut någon. Nähä. Hur ska jag kunna fästa min häst här då? Men de går väl ingenstans. Ja, det, alltså det är 1000 zombies här runt omkring. Ja, men de hoppar väl inte på hästarna? Nej. Det kanske tror inte jag. Nej, det tror jag inte. Krepper! Ingen name tag, men... Men det fanns ju andra saker. Du får inte gå in i kaktusen, äckliga hästjävel.
Det som var något att ha, det var en järn, en sadel, 25 guld och 4 diamanter. Ja, men sadel är väl fint? Sadel är fint. Det är fint med sadlar. Nu skriker din åsna här. Aj! Den längtar efter mig, tror jag. Mm. Tror jag med mig TNT också, såklart. Det gjorde du, ja. Det gjorde jag. Vad fan, nu hittar jag inte ut. Där var det. Men det borde ju finnas name tags i de här. Ja. Hej, bullen! Jag försökte sätta ut så. Man får inte fackla på backen. Men ska vi gräva ner oss någonstans här då? Ja. Typ i någon... Typ här? Ja. Sätt ut stolpe så kan jag... Ska vi fästa våra fina... Då skulle vi göra, ja. Hästar. Jag var på väg att gräva ett hål här till bullen. Ja, okej. Ja, det skulle ju funkat också. Men gå inte in i kaktusen, du dum uve. Kom här, bulan. Ah, zombie! Haja! Jaha, man kan ha svärd och lid. Ja. Oh, nu satte jag mig på den där. Det gjorde du. Jag skulle äta. Så! Kan jag få den andra? Bli! Aj! Nej, nu tog jag bort alltihopa istället. Du där. Och du... Där. Så! Ah, nice! Ja, de gick inte på hästarna. Vad mycket zombies här det var här. Mm, tycker man det. Ska vi komma ihåg koordinaterna? 1100 och 2000 ungefär. Nej, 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 nej! Gå bort. Gå bort. Skriv det i chatten då. Ja. Ja, 1100 och 2000. Zombie, tar han! Så. Mm. Så gjorde du, ja. Så gjorde jag. Jag tänkte att man kunde kanske gräva in sig där det är jordbön. Mm, du tänkte så. Mm. Du pratar. Ja, jag pratar lite. Ja. Ja, men det är trevligt. Ja, just det, jag tog det med dig igen, Willet. Nej, fan! Då måste vi ha trä. Okay. Så vi kan göra en workbench och vi kan göra ett anvil. Då fixar jag det. Men jag ska bara slåss mot 1000 zombies först. Fast nu är vi i en öken som sitter ihop med en plains. Mm. Frågan om vi hittar något trä. Det ser inte så positivt ut för min framtid. Ah! Det gör inget. Det är Band of Mineshaft här. Det är det, ja! Då fick vi trä där. Var det där med turen igen? Kommer ner här. Ja, exakt. Rätt ner i. Vet du, det... Jävla fuskare. Ja, det är nästan precis. Så att jag så att folk kan tro att jag hade vetat om det där, men det gjorde jag inte. Ren Minecraft-tur. Minecraft-skill. Ta och titta efter lite kister då. Ja, för det här kanske det finns också. Mm. Borde det göra. Det gjorde jag inte med facklor. Jag tar med mig lite mer. Men du kan ju, om du tar trä så kan du ju göra. Ja, just det. Ja, kol hittade jag. Utan kol här. Vad är det jag ser? Är det kista? Dungeon! Nej, det var ingen kista i den. Va, inte? Nej, passen. Det har jag aldrig varit med om. Nej, inte jag heller. Kanske någon gång. Ah, hittade en kista. 2 diamanter, 4 lapis och 2 bröd. Ja. Den sitter i en minecart, som den här nya. Ja! Nu vet vi att det är... Melonfrön fick. Just det. Det har vi inga, va? Nej, vi har ingen melonfrön, nej. Då suveränt. Fick jag det också. Vi ska säga att vi kör ju med en ny snapshot som heter 13W23B. Just det, det var någonting, en liten bugg bara de ändrade från A till B där. Mm. Då var det var. Ja, det var väl alltså rent överlag så var det ju buggfixare den här. Ja, då precis. De inget... lägger väl inte till någonting nu. Tror jag inte. Borde de inte göra. Va, någonting nu? Ja, något nytt. Kan de väl göra? Jag tror inte de gör det. Varför inte då? För att jag tror att de kommer släppa 1.6 innan. Jaha, jag trodde det var väldigt lång tid kvar innan det kom. Nej, nice! Det tror jag inte. En månad kanske? Ja,
Kan jag tänka mig? Ja, då blir det så en månad. Ungefär. Mm. Nu har jag massa kod, ska vi se här. Nej, men när de har börjat med bugfixarna så brukar de oftast... Då lägger de inte till något mer. De brukar lägga in allting så här lite då och då efter varandra. Och sen börjar de med bugfixar. Mm. Jo, så är det väl. Men... Skulle behöva lite längre ner. Det var inte så långt ner det här. Nej, jag är på. Jag ska bara hitta det, vart du är. Jag är på 44. Jag måste jag upp på den här igen. Där, jag ser dig. Ditt namn. Mm, det går... Om du går norrut... Ska se. Hör du en smäll? Ja, det gjorde jag. Där är jag. Vad mörkt. Där är du, ja. Zombie! Här är någon väg ner, tror jag. Kanske. Åh, guld! Järn tar jag med mig. Åh, här. Där. Så. Aj, ta mig! Diamond! Du hade fortsatt, va? Au! Ja, det har jag. Det fixar vi. Jag ska bara käka. Stänger av vattnet. Ja. Jag har varit så till mig så jag bara stack förbi det. Fortune 3. Oh. Det blev 14. Nice. Ska vi ta varsitt håll då? Fan, alltså, de har ju lagt in mer zombies i det här. Det verkar nästan så. Ja. Vilken våning var vi på nu då? Men fan, 14. 15. Ja, så nu är vi hyfsat långt ner. 12. Ska ner en till då. Jag kör här. Ja, gör det. Ska du branchmina? Ja, typ. Okej. Okay. Har du något annat förslag? Eller vill du hoppa i gångarna? Jag springer ut i gångarna. Ja, kanske. Det är lättare att hitta dungeons och kister då. Ja, kanske är det. Ja, man... Är det en liten... Spiderspawner här kanske, eventuellt. Spiderspawner. Nej, jag hoppar tillbaka. Jag är alltid så otur när jag branchminar så jag skiter i det. Ja, det har du faktiskt. Vi ser, jag har några äckliga spindlar här i alla fall. Oj. Men, fan! Mitt svärd håller på att gå sund då. Sund och boko. Kom igen nu. Och där var den trasig. Mm, jag hade tur nu med jättebra hål här. Jaha. Mm. Jag har alltid tur med hål. Rumpa. Alltid tur med rumpan. Kommer alltid ut bajs ur. Ja, det är ganska tur det. Ja, det är det. Så inte kommer ut typ en gammal konservburk eller något. Mm, exakt. Extra. Vad fan, ditt jävla... Äckliga skelett! Kommer här och tror att du kan vara skelett. Och en sån där grön! Usch! Jag får bara en massa äckliga spindlar på mig hela tiden som ska... poisonera mig. Mm, det är inte okej, hörni. Boysenbär. Boysenbär ska de göra. Varför ska de boysenbänera? Men jag vill tillbaka till käftet. Mm, jag är i det. Det är du. Käft! Nej, det var fel. Det var blixtgården. Jaha, varför det har jag aldrig sett. Flash! Diamond! Ser du mig någonstans? Nej. Softies! Han är en tvättmaskin. Du får komma hit. Absolut. Får jag? Ja, måste ta diamanterna. Då undrar jag på vilken... Jag är nere på Y12. Ja. Och sen 1050 och 2000. 1050, 2000. Men då är vi väldigt nära varandra. Ska vi se. Dit då ska jag då. Ja, I'm coming. Mm. Jag vet. Nytt svärd där också på plats. Men flytta på dig. Och en liten fladdermus som flög precis framför mig när jag skulle mina. Så jag kunde inte slå på block jag ville slå på. Gick den sönder? Fladdermusen, ja. Ja. Ja, den gick sönder.
Massa röd sten. Äta sig lite. Det är samma här, tror jag. Du. Ja, då var det fasen. Vad? Nu är jag nästan nära dig. Vad är det för nivå? Hittills ska jag. Jag är på 31. Så ska jag, vad sa du? Nu var på 12, eller? Japp. Borde du se mig? Ja. Jag borde se dig. Jag vet inte vilket håll du kommer ifrån. Nu är det ett hål här, så. Nu är jag nere på 17. Det är till en Battle Mineshaft här. Jag ser ditt namn. Ah, bra. Hej, hej. Jag hittade lite fin lapis här, tänkte jag ta. Ja, jag hittade lite mer diamanter här. Det gjorde du, ja. Det gjorde jag, ja. Kanske jag ska plocka dem. Ja, du har ingen hjälm. Nej! Det hade du när vi drog, va? Ja, men den var nästan död. Mm-hmm. Den var nästan död. Kan du komma med här? Ja. Jag ska smälta lite järn och göra en ny hjälm, kanske. Då. Mm. Vilket håll gick det åt? Häråt? Häråt är ingenting. Åh, lapis! Hjälp! Taj. Där var det. Ska jag göra ett fint stensvärd här? Mm. Här. Åh, jäklar! Då har vi två stycken såna där veins. Nu har vi 48! Ja, jag har 6 stycken på mig också. Som jag hittade ju. Jag tog ju en med mig för jag skulle laga pickaxen. Mm. Och sen en... hittade jag tre stycken ifrån... som jag inte... Vad heter den? Den där saken som jag var i. Pyramiden! Ja! Den där saken. Men då kan jag ta två järn. Så gör jag ett järnsvärd istället för stensvärd. Ja, do it! Känns som att det är lite säkrare. Blank! Du. Nej, vad nu höll jag på att göra? Du. Sånt där svärd igen i alla fall. Plopp! Plopp! Så, nu springer jag runt lite här så länge. Mm, hjärtat. Ja, tack. Oh, jäklar. Hela taket rasar in här. Softy. Ja. Jag vill bara säga softies. Okej. Okay. Ja, det räcker. Lalalala. Haken är bra på alla sätt, va? Jo, jag förstod. Mm. Mm, var du kommer ifrån? Hjälm! Nej! Just det, en vill behövde jag ha med. För nu pajar nästan min pickaxe. Aha. Men, ja, vi kan inte göra ett en vill nu, nej. Oh. Ja, för så mycket igen har vi inte, va? Jo, jag har en stack plus en. Ja. Och det går åt 31. Här hittar jag en bra grotta som det är en diamant i, tror jag. Känner du det på dig? Ja, det känner jag verkligen på mig. Your diamond sense is tingling, din jävla x-rayare. Mhm. Tror inte ens finns x-ray till den här snapshoten. Nej, det gör du inte. Antagar du den inte. Har du gjort hjälm? Ja! Bra. 17, 21 och 30. Lägger jag 10 till. Så. När det där är färdigt smält så... Så... Här har du varit, ja. Det har jag. Mm, jag tror jag var i slutet precis på din... I hörnet, ja, där var du. Här i hörnet på din gång. Jaha! Men när det är färdigt smält så blir det... Räcker till ett anvil så kan... Mm. Jag måste laga pickaxen innan... Ja, jag kan också laga innan min. Vi går vidare. Vad roligt det är att stå och vänta på järnet. Ja, det är så roligt att vänta. Vänta. Vad fint det var. Ja, tack. Vänta. Vänta på järnet. Ja, det är bara 21 till som ska smälta, så det är lugnt. Ja, jag vågar inte gå så långt ifrån. Även om jag vill undersöka den här mineshaften som var jättestor. Mm. Så vågar jag inte. Då hittar man inte tillbaka sen. Nej. Antagligen. Lite så är ju tanken. Mm, tanken är ju lite så.
ska vi se. Om jag hittar det där stället jag hittade nyss. Jaha! Jaha! Där det var diamanter, trodde jag. Mm. Tror att det är här i krokarna. Ja, var inte det gången du grävde nyss? Nej, jag grävde inte. Jag gick en gång, men jag tänkte göra en rak väg dit. I see. Jag ser. Det gör du. Vad då för något? Pundare. Ja, tittar du ut genom fönstret? Ja. Fan, som var facklorna. Tog slut fort. Jag hade tre stackar, nu har jag bara en kvar. Hallå. Där var det. Fanligt. Nu gjorde jag precis det jag sa att jag inte skulle göra. Och det var... Diamond! Vandra off. Åh, två stycken kister. Vandra off. Mm. Smite 4. Bröd. Mm. Melon. Ingen name tag. Nej. Hej. Har du lagt i mer järn? Ja. Hopp, jag som hade lagt i exakt rätt mängd där. Det hade du, ja. Skit väl jag i. Ja, jag märkte det. Gjorde jag. Men det är lugnt där, så det är, jag behöver ingen ordning på grejerna. Jag har ingen sjukdom. Psh, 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 psh. Vet du vad det var? Du slängde i grejer i en eld, lava. Hällde vatten på lava. Ja! Psh, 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 psh. Nu har vi 54 diamanter. Trevligt. Mm, och jag har 6, då har vi 60. Åh, oh, har du 6? Mm, ja, vi säljer. Mm, nej, fan det. Mm, jag förstår dig. Är det det jag ser? Jag kommer inte att hitta tillbaka nu, nu. Jag tror jag skådar någonting. Vad skådar mitt norra öga? Ja, jag måste gå närmare. Jag ser inte vad det kan vara. Jag skådade någonting, gjorde jag, men jag vet inte vad. De fjärilsamlade på jobb idag. Nej, vad roligt. Ja. Åh, nej, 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 nej. Ja, det var järn jag skådade. Det var så. Ja, det var med en svamp på. Vad skådar mitt norra silveröga? Nu kommer jag aldrig hitta tillbaka igen. Vet jag heller. Jo, det gör jag. Ja, det gör jag med faktiskt. Oh! Jag bara ljög för mig själv. Det finns ju inga name tags i de här. Nej, men de är ju inte vanliga. Är de ju inte. Nej, det är tydligt, jag Sture. Mm, tack. Jag vet inte varför jag sa tack för, men jag tyckte det var lika bra. Alltså, det är så mycket zombies. Vad har ni gjort, Bojang? Ja, jag har varit attackerad rätt rejält förut här nere. Jag också. Jag vet inte varför. Det är inte så några skelett direkt och nästan inga spindlar. Men, mm. Men zombies är ju massor av istället. Nu har jag slämproppar här. Slämproppar. Slämproppar. Just det, vi måste in till Nedden någon dag också och hämta Blaze Rod så vi kan göra Ender Chests. Så, nu har vi en anvil. Nice, nu ska jag bara hitta tillbaka. Hitta tillbaka. Tillbaka! Du kan ju laga mitt fina svärd här som jag alltid velat gjort. Mm, ditt fula svärd. Åh, det var inte mycket jag kunde laga. Men jag gillar mitt fina svärd. Jag tog alla mina levelar typ. Jag har en level kvar. Jaha. Det var jag hitta. Mm. Jag står här och väntar. Hej! Hej, Julia! Hej, Mordi! Hej, Mordi! Ska du ha diamanter? Nej, du hade det på dig. Och jag kan... Åh... Nej, jag måste ha en level till. Eller en halv. Okej. Okay. För då kan jag laga den med två diamanter. Lite kol och skit här då. Ja, jag måste hitta något. Kanske finns någonting här, kanske. Så... Vår resa efter name tags... Det ser ju inte så positivt ut. Jag tror jag hör en zombiespawner. Det är positivt. Kan du komma? Ja, jag ska komma. Mm, trevligt. Det är 1000 jäkla zombies här. Ah! Det var nog en dungeon där. Ja, jag tror det. Jag tror jag hade hål i golvet på den. Var det kobbel eller något sånt där? Ja, det var det. Nej. Var inte gravel? Det är gravel. Var det tyst? Mm, det var nog ingen spawn. Måste titta. Aj, nej, nej, nej! Nej, det var det inte. Men... Ah! Vart attackerar
ett hål stod jag i som var ett brett och sen ramlade det ner ett skelett där i. Jaha. Och jag har 7 smällar kvar på svärdet. Jag har ett nytt. Det har du. Nu ska jag laga pickan. Ja. Ja, här har du gjort kister. Jag snodde dem från de här. Ja. Rullkartsarna. Så. Ja, det gjorde jag med. Nu ska vi se. 2 diamanter på dig. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej på dig. Så, vad har vi för skit då? Den och den. Lägger en kyckling där också. Den minecart behöver vi inte ha. Nej. Det behöver vi aldrig använda. Men gravel är bra. Mm. Kobber får du inte kasta. Det har jag. Det får du inte göra. Det har vi nästan ingenting av hemma. Nej, det är klart. Men jag gör så här. Kan man ju knalla vidare. Mm. Nu får du vara lite mer högljudd. Ja, okej. Okay. Oh. Så, tack. Det började vara lite väl mycket brus där. Ja. Jag gjorde så där så att det skulle sluta brusa i Skype för de som undrar. Mm. Nu brusar man... igen, för att nu pratar du så tyst igen. Då måste man låta lite högt där en liten stund. Då slutar du att brusa. Ja, tack. Vart gick det nu då? Eller vad ska du göra? Ska du upp i hålet igen? För jag har fått totalt hjärnsläpp på vad jag ska göra. Ja, vi letar väl vidare efter... Ja, men jag vågar inte gå bort därifrån. Varför inte? Jag hittar inte tillbaka till... Nej, du har ju tagit bort grejerna. Det är ju ja. Skitsamma. Ja, då drar vi. Bam, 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 bam. Jag såg ju en annan våning med mineshaft komma på. Det gjorde du. Någonstans. Men checka där då. Ja, här var det. Jag ska bara checka läget lite här. Ja, för jag vet. Min grotta tog slut här. Jaha, du. Jassru! Jassru! Hontru, jassru! Ja, nu slipper jag oroa mig för att tappa bort mig, för du har ingenting att tappa bort mig till. Ifrån, ja. Har du inte. Ta lite käble. Och det är bra om man tappar bort sig till saker istället för ifrån. Mm. Oh, massa flygande gravel, det här var fint. Jaså? Mm. Intressant. Intressant teori du har där. Mm, en croissant. Croissant. Mm. Heter det på svenska, va? Croissant, ja. Ja. Med en G på slutet. Ja. Mm. Det är en G de säger. Spider spawner. Visst är det en G de säger? Jag tror det. Har du haft sönder en spider spinner spawner här? Ja, 2. Ja, du har gått igenom här så i alla fall. Ja. Då har du redan varit här. Japp. Jag är ju där det är diamanterna, vet du. Ja, fast det är det ju. Guld! Gröna skogar! Jag skulle också vilja ha en fortune pickaxe och slippa ropa på dig hela tiden. Ja, du kanske kan ta min andra. Har du 2? Ja. Okej. Okay. Oj, helt sjukt! Helt sjukt, vet du. Jag ska ta något för dig, att det är helt sjukt. Hitta, nej det var det inte. Det var ingen. Nej. Jag är ju en vanlig gråta, ja. Spider spindel spawner! Undrar hur långt det är till... till totosarna. Mm. Det är inte så värst långt, det är typ 100 block bort bara. Känns som att vi har varit... Oh! Jag har bara sprungit runt i princip i grottorna, men jag har inte sprungit iväg någonstans. Här har du kastat ut grejer. Det kanske var jag. Det var nog säkert du. Jag skyller på dig. Ja, jag skyller också på mig. Inget är mitt fel någonsin. Nej! Diamond! Fan, nu måste jag hitta tillbaka. Nu har jag inga facklor. Du får ta ett trä. Ja, men jag är ju en vanlig grotta. Det är du. Jag har 3 facklor här. Jag skulle ha tagit med mig det, men sen glömde jag bort det som vanligt. I framtiden. Åh, får se på det jättestora körkortet. Jag måste se det. Jag säger det igen, men jag har aldrig sett det. Mm, du har inte sett det. Nej, jag har inte sett det. Jag hade en känsla av att jag skulle gräva mig upp här, men nu känns det som att det var helt fel val. Ja, helt fel. Mm, det kändes som det först, att det kändes jättebra att här ska jag gräva och så ska jag visa att det är någonting där. Men sen var det ingenting där. Ja, så bra lokalsinne. Nu hittar jag tillbaka. Det är något underbart magiskt med mig. Vovän! Hunden ringde nu. Då får vi väl, ska vi gå upp till ytan då eller?
Ja. Hunden vill ingenting. Ja, men vi gör då. Vi går upp. Bubblar det här. I magen. Ja, diamond höll på att säga gold. Gold! Tända lite här så att folk ser det i videon. Jag har ju ganska ljusskärm. Mm, precis. Vissa som inte tänker på det. Typ en figgen. Ja. Nej, jag ser så bra så. Mm. Ja, det är lite synd att YouTube gör att det blir mörkare. Ja, det är inte bara YouTube. Det är ju andra skärmar som gör att det blir mörkare. Ja, ja, men det blir ju mörkare när man laddar upp det på YouTube också. Ja, det blir väl det. Mm, det blir det. Superkomprimering. Ja. Jag tror det var mycket därför hon lade in det här med brightness. Det finns ju på alla spel brightness. Jo, men det har ju inte funnits där förut. Men jag tror att de la in det. För på vissa sån här adventure maps och sånt så var det jäkligt mörkt. Och de kunde man inte spela och lägga upp. Har inte brightness alltid funnits? Nej. När kom det in då? I betan tror jag det kom. Ja, men det har det ju alltid funnits. Nej, fan, jag spelade ju det ett år innan betan kom. Men fan, softis. Ja, jag är så jävla gammal. Fan, när betan kom, då hade jag redan en server uppe och satt och spelade på. Minecraft igen. Kommer ihåg, det var så jäkla coolt när vi skulle få färgad ull och hundar och grejer. Ja, hundarna minns jag. Det var då jag började typ. Mm. Versionen innan hundarna. Ja, ah, okej. Okay. Så då blev jag jätteglad när det fanns hundar med också. Vovän, tänkte jag då. Ja, vovän. Vovän! Nej, jag är bort. Åh, oh, jäklar vad mycket gråa hästar. Jag är helt omringad. Okej. En... Jag hittar åsner. Ah! En, jag ska två, ta mig upp, men jag hittar tre, en sån intressant dungeon här. 4, 5, 6, 7, 8 högar runt om mig med hästar. Sa jag fel? Jag ska inte... Det är säkert 50 hästar här. Det är inte dungeon jag menar. Det här var inte. Ja, jag ska komma upp. Jag ska ta lite järn här bara. Jo, det är åsner. Tre stycken. Trevligt. Fyra. Jag tror det är åsner. I'm coming! Kan man se det? Ifall det är åsner? Ja, eller om det är mulåsner. Vad är det för skillnad? Mulåsner är kanske bruna. Ja, jag vet inte om de är bruna eller grå. Nu ska vi se, var ska jag? 11, 28. Nu uppe vid någon jävla sandjävel här. Det är det, 11, 28. Det kommer vara ett stort hål i sanden här, känner jag. Mm! Det här, vi måste rida igenom här. Hej, hej! Åh, jag kom upp precis vid hästarna. Jaha. Vi måste rida däråt innan vi slutar. Mm. Vi ser vart är här du då? Jag är vid hästarna. Ja. På, vad sa vi? För koordinat. Ja, där är det! Jag säger det. Hej, hej. Hej, hej. Var skulle vi, sa du? Rida, jag ska visa. Mm. Ska bara ta liden. Mm. Nu har jag två på mig. Från de andra vägarna. Ja, du. Det är en fråga. Har du något på dig? Jag har en, ja. Okej, okay. Ja, men då var det väl det vi hade. Ja, du gör så, du. Ja, jag kommer inte över vattnet annars. Jag måste leda den över. Mhm. Vi kan inte... Det är för djupt. Göra så här, då. Jo, man kan ju. No. Så. Fan, jävla. Fan! Kom det igen. Det hade nog gått fortare med liden. Ja, kanske. Mm, kanske. Det får vi aldrig veta. Nej. Nej, det är hebbligt. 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 Så, follow me! Vart är mi? Över kullen. Där var du. Åh, vilka fina bruna. Kom upp här. Kolla, och så kollar du rakt ut här. Ohohohoho! Ja! Ohohohoj! Hur mycket som helst, ju. Det är ett himmelrike! Mitt kungarike för en häst! Men vi måste avsluta här, softis. Ja, kan vi avsluta här? Mm, det kan vi göra. Mitt i vimlet. Mm. Och här jag kom upp. Hur mycket som helst där. Här är ert folk. Mm. Det är här ni hör hemma innan vi tog er ifrån era mammor. Det är här ni kommer ifrån. Och den här svartfläcken var jättefin. Ja, det var den. Det är också sån där som har badat. Det var ju tvillingar. Det här är nog min favorithäst, den här bruna, vita. Ja, den är fin. Den har stora tuttar också. Mm. Ja, den. Det gillar vi. Det gillar vi. Men då hörs vi i morgon, då det blir Feed the Beast.
Imorgon blir Feed the Beast. Mm. Så då får vi vinka fint i kameran här då. Ja. Hej då! Hej då! Oh, vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube. Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.